Oh, okej, okay. Nu är jag äntligen inne i mitt hotell. Okej, okay. Hallå! Hej! Vad gör du här mitt ute i det här dåliga vädret? Jag behöver boka ett hotell. Boka ett hotell är för sent, alltså du, ja, det här är men one night hjälp, sleep. Men hjälp, det är så dyra, jag, annars är jag hemlös. Okej, men vi går in och kollar på hotellet hörni. Jag har en ficklampa med oss, med mig ifall lamporna slutar fungera. Okej, okay, men det är doors, vi ska köra doors med Agu. Vi ska vinna, om inte vi vinner måste jag äta Agus. Ja, men då är det bara att okej, nu är vi inne i sånt här stort sexigt rum. Det brukar innehålla mycket, men du är attraherad av rum i doors. Ditt jävla men alltså, det är faktiskt inte jag som plockar. Det är faktiskt din pappa. Oj, okej, nu kommer Rush. Så nu ska jag pranka han. Nu kommer Lott. Alltså, jag måste skärpa dig för fuck's sake. Så i denna dokumentärserie så ska vi gå igenom Linux-spelare och varför han kommer ha Duno i sin nästa bit. Jag ska bara göra det. Den där jävla bilden, jättefila jävla skitbilden. Oh my god. Jag kommer luta allt, du kommer inte få ett piss. Du kommer inte få ett piss, du kommer inte få ett piss. Jag fick allting. Jag fick allting. Allting, har du blivit. Det är 22. Ja, men gå in i den då. Nej, det är 23 menar jag. Ja, men gå in i den då. Nej, Jona. Nej, men vafan, det kan inte göra så. Vad helvete, ni kommer det. Så sitter du och spelar Night Tag sen, den är asbra. Sitta och död. Okej, så nu är vi på bossen som heter Zeke. Och nu kommer du stiga upp från marken. Men, alltså, just det, nej. Åh, förlåt. Det är som stiger upp. Okej, nu är vi inne på level 50 här nu. Här, Pärla, nu har vi kommit till ditt rum. Det är här vi ska bo med och Malin. Jag tar åt höger. Okej, ta du åt höger då. Det var det jag sa. Jävla men jag hör bokjäveln. Oh fuck yeah, figure. Han står typ med väggen. Vad fuck yeah, figure. Han har ju typ figure, du med. Gå fram till han och pusskrama det för 100 spänn. Figure! Pappa väg till en 100 000 gram. Nej, men jag kommer. Nej, fan! Men det är så jävla pappa, dåligt! Din jävla gubbe! Jag ska bara avliva dig. Vad gör han? Hallå! Alltså, han dum i munvakar! Vad håller han på? Alltså, vi bröt. Hallå, alltså jag dog fan av någon annan jävla gubbe innan. Hallå, jag dog fan alltså. Men det, på level ska vi in på rooms eller inte? Ja, det ska vi. Men du kan inte använda lockpixar. Nej, men jag har två. Ja, öppna. Nej, du, okej. And scammer get scam, that's what you get buddy. Stop it! Oh my god! Vad min farsa har tagit in en yogamatta i rummet? Ja, det gick det bra att göra din yoga är en gång sak. Det där tar inte du med i min video. Men ja! Är du trög i hjärnan? Kom då, din jävla. Nej, jag tänker inte låsa upp, jag hatar dig. Jag köpte faktiskt lockpicks, okej? Okay? Nu måste vi vinna. Jag bränner fan upp nyckeljäveln. Alltså, ni vinner under. I just out of the closet. Borde vi köra rooms då eller? Ja, det kan, jag har aldrig köpt det. Jag vet inte hur man tar sig undan någon. Åh, oh, crucifix! Va? Det är en crucifix på bordet. Nörd. Men på riktigt, jag skojar inte! Han hackar. Nu undrar jag, det här är inte nöt. Det här är inte bara vitaminer, det här är. Jag är mycket snabbare än det, jag kommer speedrunna, det kan inte du. Vi är på figure här nu, jag kommer använda min crucifix på figure. För jag måste få den här teametten, jag tror inte. Haha, du suger. Han kan bo inte loss nu, by the way. Akta, han går till dig! Åh, oh, nej! In i garderoben! Nej! Vänta! Om jag går in på rooms kommer du också bli revivad. Ja, just det! Åh, oh, det var 5! Let's go! Jag klarar den! Yes, hitta spaken! Så. In i rooms we go. Nu kör vi. Och nu är vi inne i rooms. Rooms är... Vi kommer... Ja, vi kör där. 1000 nivåer, vi kommer aldrig klara det, aldrig orka det. Det är öronhansen nu. Göm dig, han kommer! Kommer du? 60.
Om inte ingen gillar dig. Jag kan precis komma på. Där! Jag har en kom. Vänta, va? Du dog. Jag stod still direkt! För den jumpscare om du var där. Om jag klarar mig till 230 kanske jag kan återbliva dig. Jag hör utgången! Yes! Hör du? Utgången! Exit! Nej, du skojar! Yes! Ja! Jag klarade det! Åh! Continue run! Och vi kan fortsätta! Back on track. Get sucked, but then check. Out this cool flashlight. What the fuck? Okej. Okay. Jag kan inte dö på Seek. Då är du sämst. Jag kommer aldrig hitta dig på dig. Jag fann 740 coin. Åh, nyckeln låg här. Göm dig! Ut! Gå in! Gå ut! Gå in! Gå in! Ja, snyggt jobbat! Let's go! Kristus. Nu är vi i guardnivån. Okej. Okay. Vänta, va? Va? Kan Screech one-shotta? Jag var bara fullt HP! Du fan one-shotta mig! Du tog ju skada från A90. Du dog av A90 förra rundan, okej? Okay? Jag var att jag hade fullt HP! Men lyssna! Om du tar skada, så om du blir dödad av en entity på rooms, kommer allting one-shotta dig i spelet. Okej, okay, så nu är jag på den här banan. Wish me good luck. Jag har varit på rooms i 30-40 minuter och nu ska jag köra den här banan äntligen. Två till. En. Går det inserta den här? Ja, det gör det. Hitta den. Yes. Hitta alla bitar nu, guys. Nu trycker vi ihop dem här inne. Oh, nu kan shit. Man gå och ta livet av sig. Ja. Hoppas det finns rätt. Och nu är det bara jag och den här koden kvar. Okej, okay, första koden avklarad. Andra koden avklarad. Och där klarar jag av koden. Fett nice. Nu har jag basically klar spelet. Och där klarade jag Doors för 6:e, 8:e gången. Men alltså, nej! För du säger, alltså jag vet. Men jag är bra! Jag kom till Rooms 3. Jag kom till... Men jag har gjort en Roblox 3 till typ 2 miljoner...